Vad är framtiden av stenindustri i Sverige till exempel? Med brytning och det där. Allt samlas i Stenens hus. Vi är nu på kollektivverkstad i Bohuslän, konstnärens kollektivverkstad. Och vi jobbar här med sten, mest med granit. Och vad har ni gjort den här veckan? Jag hade en workshop, kurs, nybörjarkurs. Och den workshop heter Stenhantverk. Egentligen måste man lära känna sig själv. Så man lär känna stenen men också sig själv. Är det något för mig att hantera verktyg som dammar, gör ljud, vibrerar, sten är tung, mjuk samtidigt när man börjar forma detta. Den hela processen är en utmaning och man måste upptäcka om det är något för dig eller inte. Alla 13 deltagare, jag hade 13 nu, har upptäckt sig själv och lyckades till och med leverera fina skulptur som står här bredvid mig. Ja. Själva verktyget drivs med pressluft, så man står där med den vibrerande maskinen som är tung. Och den lilla hammaren som drivs av den här lufthammaren skapar den här formerna. Du är även engagerad i Uddenprojektet och mycket mer. Vad händer där just nu? Jo, vi började i 2011 med stenskulpturutställningen på en plats som heter Udden i Hunebostrand, som är ett gammalt stenbrott. Nu är det badplats och en fantastisk plats. Havet möter en vertikal klippa som är den gamla stenbrott. Och vi använder den sedan 2011 för en rad stenskulpturutställningar som bestämmer egentligen platsen som en kulturell plats mitt i samhället. Så folk kommer där, de badar och samtidigt tittar man på stenskulptur. Och platsen är också avsett för att bygga ett stenkonstcentrum, Stenens hus. Där man berättar historia, geologi, stenbearbetning av konstnär eller industri och framtiden. Vad är framtiden av stenindustri i Sverige till exempel? Med brytning och det där. Allt samlas i Stenens hus. Och vad är status för Stenens hus just nu? Jag sitter i stiftelse som förbereder finansiering. Och förberedning, till exempel en arkitekttävling och det där. Så vi är på gång.